ska vi presentera det första priset. Och det är en överraskning. För nu kommer up and coming, alltså talangpriset, för GuitarPeoplesPrize för 2011. Och nu ska jag bjuda in Emil Ernebro här på scenen. För han ska få dela ut det här priset, för det var han som fick det här förra året. Ariadna Abreu, med total hängivelse till den akustiska gitarren och sin prestigelösa hållning mellan folkmusik och det klassiska, ger Ariadna förutsättningar att skapa en stor nyfikenhet hos många yngre kvinnliga gitarrister också. Så grattis till Guitar People's Pride. Och här är ditt pris! Vilken överraskning faktiskt!